Okej, så nu är Klarne på det, men vi måste ta upp den här. För vi gör något mer så man bara dricker lite vatten. Och ja, jag har glömt att fortälla dig vad klockan är. Klockan är 6.7 nu, 6.25 sin på grund av den här filmingen. Men det här är en morning routine video bara i sån här vlog-style då. Sin, ja, jag syns det är lite bättre då visar dere faktiskt hur den morning routine min faktiskt är på en vanlig dag då. Ja, jag filmade den här videon för men den blev släppta och snabbt. Jag tog och rantade i en annan video, jag tog och filmade, jag vet inte om jag kommer till att lägga den ut eller inte, men ja, den rantade lite igen. Det gjorde mig lite irriterad, folkens, men vi får filma en gång till då. Hej, kom an då. Oj, kamera, den är vanligtvis inte här, men ja. Okej, siden jeg er et vanlig menneske, så må jeg inn på de toalettene. Og jeg har businessen min her, da. Fanken, hvor mye lys her. Unnskyld. Ja, men du burde ikke se det uansett, så... Ja. Nå er jeg ferdig, nå kommer jeg opp. Okej, folkens. Ja. Nu är jag här. Ja, jag är med vann och allt det. Föran PC:n. Jag har inte pillen hur jag skrudde på PC:n, men jag gjorde det. Så det jag ska göra nu är att börja med matematikläxan som jag ska leverera in på fredag. Och nu är det onsdag. Okej, så jag har iPad som jag gör alla läxor inne på och... Jag har alla skoletingar inne på då, så då ska jag öppna matematiknotatet mitt. Och då kan vi börja med matematik. Det svärs lite mer vansin, ja. Jag skulle egentligen inte ta det så kallt vann nu sin, ja. Jag är lite förkylad av det, men det går nu. Søren, klokka er 6.45 nå. Og jeg har ikke begynt med det her. Vanligvis har jeg her med 5 minutter ut av senga for å begynne med, mens all denne her filmingen har tatt litt tid. Ja. Får vi begynne. Lost track of the forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea, that my heart is gone vacant. Og det her ble notatene jeg tok og skrev. Står det på tide å sette den her i sekken. Ja, så det som går i sekken min for i dag er iPad med denne pennen på. Og så en laptop. Dette er bare en skolelaptop som jeg låner fra skolen på grunn av PC-en min er ødelagt. Så da er det bare å lukke denne sekken igjen. Jeg kaster den på seg, så da må jeg også huske noen av tingene mine. Og selvfølgelig en liten hjelm. Da er vi klare til å gå inn, folkens. Så ja, mens jeg holder på å lage litt sånn mat og det, så kan jeg si hvorfor jeg tar å stå opp så tidlig, det er sånn 6-7 år, det er litt tidlig for mange folk, men sånn... Det er faktisk litt sent for meg. Før i tida da, eller før i tida, for sånn... Et halvt år siden så brukte jeg å stå opp... Ja... 5-6. Mens det har jeg nærmest bare sluttet med helt nå, på grunn av... Jeg finner ikke noe penger å gjøre det. Mens den få gangen jeg faktisk... Ikke tid til å være på trening senere på dagen, så kan jeg stå opp klokka 5 for å
Så fant du trening tidlig på dagen. Shit, jeg tok og laget frokost mens. Men tok ikke å filme. Og det her. Den här dricker jag utan vann på grund av den är sabla god. Precis. Okej, folkens, nu är själva rutinen eller det jag ska ta filmen färdig, så då vill jag bara ta och säga shalops och abonnera om du har lust till att göra det, och ja, kosta med livet och shalops, folkens, ha det.